Då ska jag förenkla det här. Här har jag ett gångertecken och där har jag ett gångertecken mellan som inte man skriver ut. Så jag tar och multiplicerar koefficienterna här med varandra. Så 5 gånger 3 är 15. Och Sen så har jag a2 till två multiplicerat med a3 till tre och då är det den här räknelagen som jag använder. a till x gånger a upphöjt till y, det är detsamma som a upphöjt till x plus y. Så a upphöjt till 2 multiplicerat med a upphöjt till 3 det är detsamma som a upphöjt till 5.